Era bom, aí que eu estou falando. Och sen ser det ut när Hedins orkester packar ihop sin utrustning i Storfors folkets hus. Här har vi Robin. Ja, rock and roll. Precis. Här har vi då Arne Backen. Alltså är det film? Ja. Här har vi Björn. Hej Marcus! Vad är Sandra? Hej! Micke! Hej! Robin! Tja! Marcus! Ja! Håll Linus när han kommer i Brunnsparken. Filmar du nu eller? Ja, Linus Lindholm, ja, det är en riktig... Ja, just ja! Linus Lindholm, nu när du ser det här. Vi kommer också supporta dig i Göteborgsvarvet här i maj. Ja, tillsammans med Donald Lattila. Det ska bli kul att se. Ja, här kan du se hur glamoröst dansbandslivet är. Ja, det är det. Packa, packa, packa. Nu är kvällen sista gång. Packa, packa, packa. Ensam går jag över stela tåg. Nattens felor stämmer upp sin sång. Ekande mot stadens tåg. Solens tälte reser sig mot sky. I teaterns vackra bilder gå. Månen lyser upp en skönhetsby. Jag älskar varje år. Barbela, ljusen Marino. Jag vill aldrig glömma dig. All den skönhet du givit mig. Min monte titan. Adriatic star.